Min vintersådd. Delar av den. Broccoli, spetskål. Svedjerova. Här vet jag inte vad det är för något. Det kan vara så där det ska vara. Nu måste de få lite mer näring så att de kommer igång här. Det har varit svinkalvår. Så jag är bara glad att de har överlevt. Men då tar jag en plastlåda och fyller med fetjord. Och så lyfter jag bara över innehållet. Och så får de ett litet växthus här. Och så baddar jag lite runt så. Försöker dela lite på dem. Så hoppas jag att de tar sig ytterligare. Första åren hade jag jordbrist. Jag fick köpa jord. Nu är jag inne på fjärde året jag odlar. Och det är ju alltså riktigt bra djup i odlingslådorna. Jag kan till och med ta lite jord ifrån vissa och bygga nya. Jag fyller ju på med kaninbajs i botten. Eller jag gödslar upp de gamla lådorna. Så då blir det ju nytt jord varje år. Och beroende på hur mycket gödsel man har i då. Så blir det ju en hel del. Det är superbra. Känns hur bra som helst. Det är bra jord. Väldigt fet. Näringsrik. Vissa saker gillar ju inte när det är för mycket. Men då får man blanda ut med lite mindre näringsrik jord. Hej. Välkommen till Nolegård. Självhushåll. Jag håller på att plantera som en galning. Det har varit en superkall vår. Som man har haft nästan alla växter inne i växthuset. Det har varit jättetrångt. Och så har det blivit varmt någon dag och så kallt på natten. Många av kålplantorna har börjat gått i blom. Så de är waste. Men så är det. Jag bor i Norrland. Men jag ska prova att sätta lite blomkål nu. Har lyckats riktigt bra några år faktiskt. Fast blomkål ska vara en av de svåraste. Och de ska ju inte stå varmt. Så nu ska vi se här. Om de kommer att få någon form av chock. Jag har lyckats jättebra med vinterodlingarna. Tycker jag själv. Då slipper man ha dem inomhus så att de tar plats och så är de härdiga. Så egentligen skulle jag inte behövt satt in dem i växthuset, men det blev så ändå av någon konstig anledning. De hamnade där. Jag vet inte. Det blev nog bara i all hast. Jag har planterat lite purjolök. De ser ut som små grässtrån. Så jag vet inte om de kommer att ta sig. Myggen håller på att äta upp mig. Det här är ju alltså vitlök som är vinterplanterad. Eller höstplanterad i fjol. De tar sig jättefint ser ut som. Och jag har väl köpt så att jag ska ha vitlök nu. Helt själv. Det är det självhushållningen går ut på. Här är min libbsticka. Den är jag stolt över. Och för första året nu på sen jag började odla så har jag kommit på att jag ska skörda den nu. 10 juni. För annars väntar jag med den. Och så blir den bara skruttig till hösten. Så har man missat all den här prakten. Jag är en av de få som älskar lipsticka. Det är en väldigt speciell växt eller smak. Men jag gillar den och jag har vant min familj att gilla den. Jag ska alltså sätta de här nu då, lite här och där. Jag har valt att samodla rätt så mycket i år. Jag hoppas att jag har valt rätt. Men vi kör en liten
visning. Nu blir det lite vingligt här igen. Här är bondböna. Den väljer jag att köra i pallkrag i år. För jag har inte haft någon lycka med den. Den har bara blivit omringad av massa ogräs. Vad jag har med den kommer jag inte ihåg riktigt just nu. Vitlök och morot. Moroten vet jag inte om jag har lyckats med alls. Men det visar sig om ett tag. Den tar ju lite tid. Min sparris. Och här kommer jag att köra lite blommor emellan. Bara för att jag tycker att det är trevligt. Första året, jag tror jag är inne på fjärde året här nu, som det börjar bli lite tjocklek på dem. Persiljerot, första året jag provar. Ingen aning om hur de ser ut, så att jag törs inte ta bort något ogräs. Något år, då drog jag upp alla havrerot, för jag trodde att det var ogräs. Det var det inte. I år har jag bättre koll. Salladen som var inne i växthuset. Jag är ju lite så att jag har svårt att slänga saker. Det här skulle väl bara ha åkt på tippen. Men nu slängde jag bara ner den här. Och så får vi se. Jag tar väl sallad här så länge den ger något. Här är också purjolök. Men den är lite större. Så att jag vet inte om det är så att jag har odlat dem i olika omgångar. Men de här är ju riktigt fina. Hoppas att de här tar sig. För det är så super. Jag känner mig så rik av egen, när jag har egen purjo. Jättemycket ogräs. Jag kommer att köra trimmen här. Gjorde väl inte världens smartaste grej. Jag la duk och så la jag spån uppe på. Men jag får riva upp det här någon gång när jag känner fört. Vissa odlingslådor har jag inte hunnit till. Det här är en. Mer vitlök. Här är jordärtskocka också. Den flyttar jag varje år. Och nu ser jag att varje pallkrage jag har haft dem i, där kommer det upp också. Så att jag kanske är läge att ha dem på ett ställe framöver. Här är sallad. Det har varit lite torrt här och jag tycker att jag vattnar, men det är inte tillräckligt. Så att här har det mest bara blivit krasse och så lite kinakål. De här satte jag ut när det var svinkallt, kanske 4 grader. Jag tänkte de här kommer aldrig ta sig. Det är de enda som ser fina ut, de andra har gått i blom. Men man lär sig så länge man lever kanske. Jordgubbar i pallkrage kanske inte är det bästa. Så jag ska hitta en ny plats åt dem om jag hinner eller kan. Jag har varit supersjuk, mest troligtvis corona. Jag har varit sjuk i 9 veckor, inne på den 10:e. Och jag känner mig så sviken av samhället. Jag gör sådär. För jag har blivit av med sjukskrivningen. Och hur man kan göra det i de här tiderna när man inte vet någonting om corona. Jag har förvisso tagit test och det är negativt. Men det har ingen roll för det är inte tillförlitliga tester. Och jag är rent ut sagt skitförbannad. Jag går hemma flera dagar efter jag har jobbat en dag. För jag är helt kass, alltså jag pajar, jag är trött, jag har ont i bröstet, jag har ont i ögon, öron, alltså rubbet. Jag är så nerkörd i botten. Och så får jag inga pengar för det. Är inte det fantastiskt? Jag vet inte vad jag ska säga om Sverige just nu. I don't like it. Så jag ska prova ringa doktorn imorgon igen och kolla, är det verkligen så här det ska vara? Jag har haft många företag. Jag har ett företag, starkt företag. Tjänar mycket pengar. Betalar mycket skatt. Är det här det jag får tillbaka? Då vet inte jag om Sverige blir min framtid alltså. Jag anser, om jag själv får tro, så har jag varit så sjuk så att jag har varit nära döden. Den besvikelsen då när man blir utstämplad, eller vad man kallar det.
Den kommer vara svår att vända. Sverige, get better. Ta hand om folket. Nu är det ju tragiskt i sig att vi har fått coronan och det är ingen som rår för det på sätt och vis, men ändå. Nu vart det jättesuddigt här av någon anledning. Här är lite sockerärt, den är supertorr. Måste vattna mer. Man står och vattnar och ändå så blir det som ingen skillnad. Jag måste nog rensa linsen här. Ja, då fortsätter vi. Här i sallad har inte blivit jota. Så kommer det upp lite så här solrosfrön. Solrosor överallt. Jag tänker de får vara. Det är lite trevligt. Dillen och persiljan vart lite långt nere. Men det är bara att ta bort den krage. Nu har jag ju katter. De är jättetrevliga. Men de har en förmåga att vara i mina odlingslådor. Varav alla nät. Det här är en palsternacka från i fjol. Så jag hoppas att jag ska få lite frön av den. Bara en test så där. Jag är jättejobbig när jag håller på sådär, men ja, det är kul att experimentera lite. Lök har jag sagt här. Jag har även sått egen lök från frö. De är pyttesmå. Här har vi de här havreroten som jag inte hade en aning om hur de såg ut förut. Det ser ut som ett ogräs. Nu har jag satt ut dem. Och så har jag sommarmorot. Moroten är som sagt jäkligt seg. I fjol fick jag 5 morötter tror jag på hela året. Hoppas det blir bättre i år. Jag kör även dem i pallkragar i år för att det är så mycket ogräs. Jag försöker råda bot på ogräset. Jag har skaffat små hjälpare. 4 grisar. De gör ett fantastiskt jobb men de bökar verkligen upp allt. Oj, titta. Nu kommer de snart inte få någon stöt för de har begravt elledningen här. Det fixar vi sen. Som jag sa så har jag ju legat sjuk och allting ligger efter. Jag försöker att liksom bara ta ett djupt andetag och tänka att jag behöver inte göra allt. Samtidigt så kliar i fingrarna och jag bara ser hur ogräset börjar växa. Jag ser allt som skulle behöva skördas. Titta mina rabarber, alltså är inte detta alla självhushållares lycka? Nej, nu fick de en liten stöt där. Ja, vi ser. Någon dag kanske jag känner att jag har ork och tid att starta saftmajan. Det här är ju en skyddsvall för att det inte ska blåsa så mycket och nu har jag bara proppat den med allt jag kommer på, lite hallon. Här har jag köpt sådana här blåbärstry och havtorn. Det får slåss lite med ogräset. Jag försöker ju lägga på halm och gammalt hö. Så någon gång kanske jag lyckas vinna kriget med ogräset. Ja, vi fortsätter in i växthuset. Jag har ju ett växthus som nu visade sig vara 4 år gammalt, såg jag på Facebook häromdagen. Jag trodde inte det var så gammalt. Då har det verkligen stått sig i alla snöväder. Ja, det är lite litet och skulle önska ett större, men jag älskar det och är glad för att det finns. Här har jag då proppat fullt. Ni har ju varit med mig och sett här i vinter hur jag har hållit på, eller våren här. Här återigen är kol som inte ska vara här inne, men jag är ledig imorgon så jag tänker att jag ska ta en liten kik vad jag har. Här har jag fått lite potatis i en hink av en granne. Ska vi se om det blir lite till midsommar. Det är en övervintrande paprika som vi ser om det blir något av. Lite rödbeter som jag kommer att fylla på lite eftersom där ute i landet. Här kommer jag nu. Här satt tomater i mitten. Det där rover, jag vet inte varför jag satt dem. De ska bort.
majs här bakom. Vet inte om det är galet. Kanske blir jättetrångt. Den ska bort. Och den ska ställas där borta. Och där ska det vara chili. Den ska bort. För det blir så trångt här. Och den ska ställas där borta. Och där ska det väl vara mer tomater, tänker jag. Sen ska det liksom rensas upp ganska mycket här. Så att det blir ganska klint. Här har mer potatis. Tror jag. Jag är inte så duktig att skriva. Här hade jag sallad. Sådde jättetidigt. Titta, här börjar det bli en tomatröd. Ja, men shit. Shit vad kul. Det är jätteroligt. Det är av sorten chino. Och de är ganska snabba faktiskt. I fjol fick jag knappt en grön tomat. Eller en röd tomat. Ja, jag svamlar här. Men vart var jag? Jag tappade bort mig. Strunt samma. Ja, lite om hur jag ligger till. Jag kommer med mer eftersom.